Hej på er allihopa och välkomna till säsongens första sommarvimmel. Programmet som i sommar kommer ta med er runt Sportcastas olika utserveringar, krogar och barer, nattklubbar och kolla läget. Ikväll står vi utanför Nöjesfabrikens nya utservering på Östra Torggatan. Ska vi se hur läget är där. Vad gör du ute ikväll då? Dricker öl tror jag. Bara? Ja, jag tror det. Vad gör du här ikväll då? Eller ni? Jag tittar på fotboll. Ja, du sitter lite långt ifrån då. Jo, men jag har bra ögon, ser du. Ja, du dricker inget? Nej, jag idrottar. Jag spelar fotboll så jag undviker spriten faktiskt. Hallå där. Hej, hej. Vad tycker ni om det här stället? Nej, kanon. Är det första gången ni är här eller? Ingen reklam va? Nej, ingen reklam. Hallå där. Hallå där. Vad gör du ute ikväll? Jag tänkte bli riktigt så här med i matchen ikväll. Med i matchen? Vad menar du? Då menar jag få lite alkohol innanför västen och gå ut och dansa lite och träffa lite brudar tänkte jag. Men har du följt VM till punkt och pricka eller? Nej, jag jobbar ju mycket så det blir ju inte så. Jag jobbar ju till sex så att man missar ju tre matcher men annars. Då kollar du priserna på nätterna? Nej, då ligger jag och sover. Då drömmer jag om VM. Vi sitter och dricker lite öl och umgås lite. Ni kollar fotboll eller? Nej, vi sitter lite långt ifrån. Vilken fotboll? ni kollar ingenting? Labi. Hur långt går de då? Åttondelsfinal. Det blir inte längre så. Nej, jag är negativ. Bitter. Ja, jag vet inte. Det beror på om de får möta Tyskland i åttondelen. Då kan det bli tufft. Ja, det blir fan med repriser från 94, vet du. Det blir brons. 94, sommaren 94 upprepar sig tydligen. Ursäkta, du står i kö här. Ja. Vad ska du handla? Ja, jag vet inte, Mariestad har verkat om. Är det favoritölen eller? Nej. Ja, jag vet inte, jag gillar sådär tjeckisk öl, jag har pilsen och sådär. Men vad är det för sällskap som sitter här ikväll då? Gamla kompisar. Sen vi var konfirmerade, vad tänkte jag säga, men... Ja, det var inte länge sedan. Nej. Jo, det är nog väldigt länge sedan. Hur går det om det börjar regna resten av sommaren nu då? Ja, då blir det lite jobbigare. Vi har 70 platser under tak, men sen är det kört. Vi får hoppas på att det blir sol resten av sommaren. Absolut, vi är sola i Karlstad. Här har vi ordningsvakten här på stället. Kolla hur läget ligger till. Ja, det är hur bra som helst är det. Är det lugnt här så eller har det varit något bråkigt sen det öppnade? Nej, det har inte hänt någonting. Folk har bara soligt och kul. Nej, det händer ingenting här. Nu lämnar vi Nöjesfabrikens utservering och går vidare till nyöppnade Koriander på Västra Torggatan. Som ligger i gamla O'Learys lokaler. Ska vi se vad folk gör där sån här kväll. Ja, vi är ute här med arbetskompisarna och har det lite trevligt. Ja. Varför gick ni just hit? Ja, det är min syster som äger den här restaurangen så... Ja, jag tycker det är ett jättemysigt ställe att vara på. Nej, men det är fin inledning och det är en skön atmosfär. De har lyckats verkligen. Jättefint. Ja, det var väldigt gemütligt och trevligt faktiskt. Mm. Lite folk på det, men vi har trevligt som det är nu. Du är riktigt fotbollsfantast. Ja, jag tycker det. Ja, jag har stortrivs när jag är VM i fotboll, absolut. Ja, fan, det börjar väl komma till tycker jag. Och sen tycker jag att Zlatan är överdrivet med hans betydelse. Man ser ju när Albeck kom in och händer ju någonting. Så att jag tror bara att det är bra för Sverige om Zlatan står över den här matchen. Jag har hört att det är giftermålsdags snart. Det är underbart. Vem är den lyckliga mannen? Jag skulle inte vilja gifta sig med mig. Nej, precis. Men vem är det som är den lyckliga mannen? Ja, men det är Micke. Skön kille, vet ni. Snygg, vältränad civilingenjör. Men det är fantastiskt. Här sitter du själv i ett hörn. Ja. Väntar du på någon kanske? Ja, hon är på muggen. Vem då? Caroline, min flickvän. Men vad dricker du ikväll då? Det är vatten. Det är så pass? Men lite gin i. Det låter bra. Ja. Det är bäddat för en kanonkväll. Jajamän. Loka, en av Sveriges naturliga hälsokällor som ligger i västra Värmland. Nej, vänta. Östra Värmland. Nej, för fan. Väst. Ja. Närmre Närke. Här har vi då en stor, stark
av märket glas. Märket Heineken ser nu gött det rinner över fingrarna och är skummeligt där det bubblar och det myser och Heineken. Vem kan mer än njuta att ta en Heineken och må bra? Det var reklam. Ikväll har vi varit på två ganska nya ställen och lugna, vilket verkar gillas av Karlstadfolket. Nästa vecka drar vi vidare. Vart? Det får ni se då. Skål på er.